Det här igen, det här är öppet. Det här är inte öppet. Det här är inte öppet. Det här är inte öppet. Så kan du laborera med de här sakerna. Du kan låta händerna vara i fred, låta dem röra sig. Så fort du låser någonting någonstans så har du låst någonting någonstans. Det här är inte okej. Det upplevs nonchalant, töntigt. Du kan momentant göra det. Det här, ja, kanske, kanske inte. Det här funkar alldeles utmärkt. Händerna på ryggen. Men det viktigaste av allt, om man blir nervös, det är att röra knäna lite grann. Och nu gör jag det, fast det kanske inte syns. Mm, nej. Nej. Men de rör sig hela tiden. Och vad händer då? Då skickar du en signal till hjärnan att det är lugnt, det är ingen fara. När nervositeten kommer, det första som händer är att man spänner knäna och låser knäna och blir nervösare och nervösare och nervösare, och sen startar en process, en snöboll som rullar ner för backen och blir bara större och större och större och större. Men om man rör knäna eller går runt och pratar, då är man i rörelse och du skickar en motsatt signal. Det är lugnt, du rör dig lugnt. Även om du står stilla så är du avspänd i knäna. Du till och med rör dem lite grann. Och det syns inte. Det syns inte. Du kan väga över med vikten. Du kan göra alla möjliga saker. Du kan stå med händerna så här och prata. Du kan prata så här. Du kan prata så här också. Med händerna på ryggen. Det går alldeles utmärkt. Du kan prata så här. Du kan låta händerna leva med när du pratar. Om du bara låter dem vara i fred. Mm. Och så fort du börjar liksom konstra med händerna och styr dem med hjärnan, då spricker det. För det läser vi, det blir liksom, ja, vi ska ju alla vara glada, alltså det blir fel. Jag menar, någon som gick upp och sa att jag ska bara låta mina händer, armar hänga naturligt, spontant efter sidan och prata helt avspänd. Och då ser man, och då skrattar du, och det gör publiken också när man gör den här grejen. Därför de ser på en, jag gör en sån liten skillnad, jag spänner armbågarna lite för mycket. Och då ser det konstigt ut, och vi ser det direkt, alla ser det direkt. Så alla ser vad vi gör. Mm. Men jag fokuserar inte, men att stå så här och liksom stå lite grann med sidan och prata, man liksom, det är fighting stance liksom. Då skyddar jag mig. Mm. Istället för att liksom helt öppet, I'm open. Mm. I'm open. Och det är också i mitten, inte I'm open och ramlar baklänges. I'm open. Mm. Då är jag påträngande. Mm. I'm open. Mitt i mig själv. Varken framför, bakom eller sidan. Mitt i mig själv.